dig att du aldrig i livet hade hört en saga. Att du inte visste vad en saga var för någonting. Jag undrar om inte du då också skulle bli lika häpen och lycklig som jag blev den gången när jag hörde min första saga. Det är natt. Jag ligger i min säng och kan inte sova. Då drar jag upp rullgardinen och ser stjärnorna över Furusundsleden. Tala om för mig, är du någonsin melankolisk? Jag menar, utan orsak, så som jag är. Jag har varit det nu en tid, väldigt, fast bara inuti, inte utanpå. Astrid Lindgren, kommer du ut med någon bok i höst? Nej, för omväxlings skull så gör jag faktiskt inte det. Har du tröttnat på att skriva för barn? Nej, det har jag verkligen inte gjort. Jag skriver jämt i alla fall, men man behöver inte ge ut dem en gång i kvarten för det. Men allt eftersom tiden gick nöjdes hon inte längre bara med orden. Det blev till en längtan i henne som följde henne natt och dag. Nu visste hon vad hon ville. En spelande lind vill hon ha. En sjungande näktergal vill hon ha. Alldeles som drottningen i sagan. Välkomna hit till Ekos lördagsintervju. Och särskilt välkommen säger jag till Astrid Lindgren. Och strax efter 7 ska vi ha Astrid Lindgren som gäst. Och så säger Astrid Lindgren ifrån Swedens Astrid Lindgren. Här är Petri och klockan är 15. Och strax ska vi få höra en intervju med Astrid Lindgren. Hallå, du har lyckats lista ut vem som är vår hemliga gäst, förstår jag. Ja, Astrid Lindgren. Precis. Finally, there is one country where taxes are so high, some people's taxes are more than their income. In other words, a tax of more than 100%. The country is Sweden. The report is Gary Gutley's. Astrid Lindgren is a writer of children's stories. A friend of mine, a lawyer, he said to me, do you know that you have to pay 102% tax this year? I said, you are crazy. There aren't so many percent. But he said, in this country, there are as many percents as you can wish for. Det är 1976 och Astrid Lindgren har just fällt den socialdemokratiska regeringen med sina debattartiklar om skattepolitik och ett maktfullkomligt pampvälde. För första gången på 44 år har Sverige en borgerlig regering. I det sena 70-talet håller samhällets grund på att förändras. De stora industrierna vacklar. De som byggde välfärden. Det är ett nytt Sverige som träder fram. Och i det landet har Astrid blivit något mer än vår största barnboksförfattare. Hon har blivit en politisk maktspelare. Vad är ditt nästa politiska krav? Nej, jag törs inte ha några krav nu. Nej, nu är jag nöjd. Kära Rita, jag har gjort ett inhopp i skattepolitiken. Resultatet är att jag dränks i en flod av brev, telefonsamtal och intervjuer och elände som du inte kan föreställa dig. Jag har blivit hela svenska folkets biktmor. Telefonen gick i varmgång här. Det var så många människor som ringde att hon kände liksom att hon blev bombarderad av intryck. Kanske den mest politiskt inflytelserika författare Sverige haft i efterkrigstiden. Att ingen har betytt så mycket för att forma det politiska klimatet som hon har gjort. Det fanns en väldigt stark personlig relation hos väldigt många. Att man uppfattade att man nästan kände henne och att det var en familjemedlem. Alltså nästan som en svensk matriark i någon mening. Vem är det som ropar, frågar Anna. Vår mor, sa barnen. Hon vill att vi ska komma nu. Men hon är ju inte vår mor, sa Anna. Det är hon väl, sa barnen. Hon är väl alla barns mor. Hej, Astrid Lindgren. Jag heter Sara. Jag är 12 år. Jag ska bli skådespelerska. Jag tycker att du skriver jättebra.
Sara Ljungkrans är ett av många hundra barn som skriver till Astrid när tidningen Kamratposten publicerat hennes hemadress. Astrid Lindgren, Dalagatan 46, 113-24 Stockholm. Aha, tänkte jag. Jag levde liksom i min fantasivärld och i mina drömmar så var det fullständigt realistiskt att det kunde komma en Astrid Lindgren som en god fe. Jag vet att varenda barn behöver ha en bra, kärleksfull relation till någon vuxen. De behöver någon vuxen som bryr sig om dem eller som de kan bry sig om. Om jag fick huvudrollen i en film så skulle jag bli den personen på riktigt. Jag skulle inte längre vara Sara 12 år som hela världen var emot. Som de andra barnen retade och som de vuxna tyckte var så besvärlig. Den gången, för länge sedan, när jag såg dig i tv och några andra. Och ni sa att man fick anmäla sig till att provfilma som Pippi. Blev jag så glad. Jag tänkte att jag kunde ju bli Pippi. Men jag fick inte ens provfilma. Pippi-filmerna blev en stor besvikelse. Sen tycker jag att de som spelade Tommy och Annika spelade urdåligt. Lilla Villekulla har flyttat in någon där utan att jag märkte. Det märktes att de var malliga. Och nu ska Emil komma. Emil, som jag trodde skulle få förbli ospelad. Men är här då, nu ska den också bli förstörd. Om du visste vad du gjorde. Saras brev gör Astrid förbannad. Hon bemöter hennes kritik punkt för punkt och skriver: det är kanske inte så underligt om du känner dig ensam, eftersom det är bara du som duger och ingen annan. Jag rev hennes brev i små, små smulor och jag spolade ner smulorna på toaletten. Ingen enda människa i evigheternas evigheter skulle få veta vad jag hade skrivit till Astrid och vad hon hade svarat mig. Alla glada optimister i detta härliga land, välkomna hit! Jag känner mig som... Jag vill inte leva med det här. Att Astrid, som jag älskade så mycket och beundrade, att hon inte skulle gilla mig, det var för hårt. Det är jag igen. Bara några dagar efter jag skickade iväg förra brevet ångrade jag mig. Jag brukar alltid göra en massa saker som jag får ångra efteråt. Det här är början på en unik brevväxling som sträcker sig över nästan 30 år. Kära Sara, du tror kanske att jag skriver så här till en massa barn, men så är det inte. Det är bara till dig som jag skriver i någon sån här brevväxling. Alla andra får ett brev och sen punkt. Varför skriver jag till dig då? Jo, för det finns någonting hos dig som jag tycker om. Du skulle inte fara så illa i världen om det inte fanns en överkänslighet hos dig som beror på att du känner och tänker lite mer än dina jämnåriga. Det är verkligen en brevväxling. Det är två personer som alltså byter tankar, inte bara skriver till varandra utan de svarar på varandras tankar. Astrid frågar henne: kan jag skriva vad som helst till dig, Sara? Eller är det någon annan som läser de här breven också? Och då svarar Sara: dina brev lägger jag under madrassen. Ja, det var som om de där breven, det var liksom något levande. Det var liksom inte bara papper. Det var som verkligen att Astrid själv kom till mig på något sätt. Jag tror att hon hade hemlighet. Ja, dels så hade hon ju ett liv som var stort liv utanför farmorslivet, och det kunde jag känna bara, det var ju en hemlighet på något sätt. Men det förstod jag ju att farmor hade, och att det kunde ju vara lite störigt, men det var ju så. Det var ju också det som var spännande, att det var så. Då hade jag börjat röka, skolka, snor, rymma hemifrån. Jag bombhotade EPA, jag åkte fast med en kasse stulen mellanöl och jag blev intagen på barn- och ungdomspsykiatrisk avdelning. Hej du lilla guldpudra. Ditt brev gör mig bekymrad. Du verkar ha det svårt och du känner dig ensam och bortglömd och skiten i.
Jag känner mig besläktad med dig. De svåraste perioderna i en människas liv tror jag är den första ungdomen och ålderdomen. Jag minns min ungdom som något förfärligt, melankoliskt och svårt. Jag ville ta livet av mig stup i kvarten. Det fanns ju en sorg i Astrids liv som mycket hängde ihop med vad hon hade varit med om när hon var ung. Men det var ingen som visste om det. Den offentliga Astrid har alltid skyddat den privata. Det är först när hon fyller 70 år som hon offentligt berättar något. Om sonen Lasse som hon lämnade i fosterhem när hon var 19 år. Men du måste ha varit stark. Som klarade dig... Jag tror att jag var det. Jo, jag måste bestämt ha varit det i alla fall. För att jag klarade upp det ensam. Det mesta det gjorde jag. Det gjorde du? Pratade aldrig med någon? Nej, jag pratade inte med någon om det. Det gjorde jag inte. Det där vemodiga kanske kom till just då. Det är möjligt. Den känslan glömde hon aldrig. Hur det kändes att vara ensam och utsatt. Det var därför hon hade sån förståelse för människor som råkade i svårigheter av olika slag. Och de ville hon hjälpa. Kära Sara, fullt och helt är det ingen människa som öppnar sig. Även om hon längtar efter att kunna göra det. Varenda en är instängd i sin ensamhet. Under 70-talet, trots den borgerliga regeringen, domineras kulturen helt av vänstern. Och Astrid ses av vänstern som en författare utan klassperspektiv. Der Vorwurf, nicht sozialkritisch zu sein, nur eine heile Welt zu vermitteln, kommt immer wieder von vielen Kritikern. Hat das sie bei ihrer Arbeit beeinflusst? Nein, überhaupt nicht. Denn dann konnte man keine Bücher schreiben, wenn man immer so nachdenken soll, von welcher kommt jetzt der Wind? Soll es jetzt solche Bücher sein oder soll es solche Bücher sein? Ich schreibe meine eigenen Bücher, ohne jemand zu fragen. Astrid Lindgrens ställning som nationalmonument blir allt starkare. Det finns således anledning att titta närmare på Junibackens Lina Madick, skriver en recensent. Hon var socialdemokrat förr, säger hon. Men socialdemokraterna har rationaliserat bort arbetarklassen. Och här står vi med en borgerlig regering. Då kommer Astrid Lindgren och visar att klassmotsättningar finns. Men det gör ingenting. Tycker vi bara om varandra och är snälla, så går det bra ändå. Skrivet i sorg och förtvivlan över fattigdomens hjälplöshet. Vad menas med det, pappa? Förstår du inte det? Det betyder att om du är riktigt fattig, då är du alldeles hjälplös om det händer något. Sjukdom eller annat elände. Astrid svarar recensenten. Jag vill så gärna att du ska veta att jag vet något lite om klassamhället, jag också. Jag känner mig som socialist. En som blivit besviken på den socialdemokratiska regeringens maktmissbruk. Eftersom överklassen nästan alltid har haft makten och nästan alltid har missbrukat den, har det varit naturligt för mig att känna med dem som har förtryckts. Wie weit fließen sozialdemokratische Ideen in ihre Bücher ein? Ich denke nicht politisch, wenn ich schreibe, überhaupt nicht. Ich kann nur hoffen, dass in den Büchern etwas von Mitleid mit anderen Menschen und eine gewisse Toleranz darin steckt. Aber ich habe keine politische Botschaft für den Kindern. Das habe ich nicht. I hela Astrids berättarvärld blandas verklighetens realism med besvärjelser och magiskt tänkande. Sara, min lilla vän. Om jag skulle berätta för dig alla mina olika sätt att spå på, så skulle inte du tro att jag var klok. Jag håller på att skriva just nu. Och i boken spelar en duva en viss roll.
Plötsligt en dag i Furusund så tänkte jag, nej, det här blir nog ingen vidare bra. Och då fick jag för mig på mitt fåniga sätt att jag skulle spå mig i Bibeln. Jag tänkte så här, nu slår jag upp Bibeln och på det uppslag som slumpen väljer åt mig ska jag se om det står något om en duva. Om det gör det så blir det här bra. Det här hittade jag. Duvans vingar är täckta av silver och dess fjädrar skimrar av guld. När man dör så kommer man till Nangijala. Nangijala. Och där är det så vackert. Jonathan! Det finns två dalar i Nangijala och i den ena dalen är det ju bara lycka, men i den andra är det förtryck och slaveri och elände. Och då så blir de här bägge bröderna invecklade i kampen emot den här förtryckaren. Detta att säga att du kan inte bara vara god. Vill du vara god så måste du också kanske utföra onda gärningar. Du kanske måste döda. Alltså att skriva om detta i en bok riktad till barn tycker jag det är ganska djärvt. Berättelsen om bröderna Lejonhjärta har väckt debatt och starka känslor. När filmen kommer griper censuren in. Barn under 11 år får inte se den. Vi tycker att det är en oerhört fin film, väldigt konstnärlig och starkt engagerande film. Men vi tycker att den är så upprörande och så påträngande att små barn inte orkar se en sån här film. Astrid är ju en väldigt, väldigt moralisk författare och ganska moraliskt, väldigt moraliskt krävande. Det vill säga att det finns saker som är rätt, det finns saker som är fel och det finns inga ursäkter. Man kan inte överskatta hennes betydelse när det gäller att ha format vad man i Sverige anser vara god moral. Det har impats in i barn från de är små att man måste hjälpa de svaga. Sara, min vän. Du har varit duktig som inte har skolkat på hela året. Det är jag så innerligt glad för. För jag vill att det ska gå dig väl. Fast din far har gjort vad han tydligen kan för att knäcka dig. Det finns många föräldrar som inte vet ett jota om kärlek. Hur man ger det och hur man får det. Hur kan man ge sig på att slå ett barn och sitt eget barn till på köpet? Jag skriver inte det här för att hetsa upp dig mot dina föräldrar. Men jag vill att du ska veta att en utomstående människa anser att du har rätt. Rätt att inte vara ett snällt och tåligt barn. Ein Kind, das von seinen Eltern liebevoll behandelt wird und das seine Eltern liebt, gewinnt dadurch ein liebevolles Verhältnis zu seiner Umwelt und bewahrt diese Grundeinstellung sein Leben lang. Barn och vuxna i hela världen har fängslats av hennes berättelser och alla är vi henne tack skyldiga, både barn och vuxna. Så slutade hyllningsanförandena för henne idag. I Tyskland är det fortfarande tillåtet att aga barn när Astrid 1978 ska ta emot det tyska fredspriset. Ledningen försöker hindra henne från att läsa sitt tal. Aldrig våld. Då kommer jag inte, säger Astrid. Talet direkt sänds i tysk radio och tv. Senare den här hösten kommer två ensamma tyska pojkar till Stockholms central. De är på rymmen. De säger att de vill åka hem till Astrid Lindgren. Hur har du fått reda på det där? Det förstår jag inte. Ja, det gjorde det. För att de hade hört att jag hade talat om att man inte skulle slå barn. Och de var då fosterbarn hos någon släkting. Och de fick stryk varenda dag ungefär. Och då hade de tänkt att jag skulle ta vara på dem om de kom hit. Och de fick vara här, inte hos mig, men i alla fall svenska myndigheter tog hand om dem och hjälpte dem. Es gab ja unendlich viele Kinder, die Astrid geschrieben haben, wo liegt Bullerbü, die uns geschrieben haben an den Verlag, wo kann ich Bullerbü finden? Jeder Mensch möchte vielleicht eine solche heile Welt um sich haben, möchte in einer heilen Welt auch leben. Finns inte Bullerbyn i verkligheten? Ja, det är en så svår fråga. Den finns i verkligheten här, tycker jag. Men den finns i verkligheten inne i mig.
eftersom barndomen bara stannade upp när hon blev med barn, så tror jag att sen efteråt sett, när hon blickade tillbaks till barndomen, att den blev mycket, mycket starkare. Det måste ha gjort att hon har längtat dit ännu mer. Jag skriver Ronja till exempel. Det börjar som en längtan efter en annan tid än vår, och med allt med det här med förstörelsen av naturen. Så då drar man tillbaka till en urskog då, så långt från mänskligheten som möjligt. Den natten då Ronja föddes gick åskan över bergen. Ja, det var en åsknatt så att allt oknytt som höll till i Mattiskogen förskrämt kröp undan i sina hålor och gömslen. Det är 5 år sedan Astrid skrev sin senaste bok. Hon har blivit en av de starkaste rösterna i kampanjen mot kärnkraft. Politik och brevskrivning tar allt mer av hennes tid. Det var en väldigt stark pliktkänsla hon hade. Att om det var någonting som skulle fixas, så var det hon som skulle göra det. Sina debattartiklar publicerar hon som alltid i tidningen Expressen. Bo Strömstedt, Expressens chefredaktör, och hans fru Margareta är nära vänner med Astrid. De får på många sätt en avgörande betydelse i Astrids liv. Det fanns en naturlig koppling mellan Astrid Lindgren och Expressen. Hon hade ju då en arena, så fort hon ville träda ut i offentligheten så kunde hon så att säga använda Expressen som scen och nå då, så att säga, verkligen brett. Mamma lärde ju känna henne i början på 60-talet, och då var jag ju nyfödd. Så hon har alltid funnits med i vår familj. Hon följde stigen rakt in i vildaste skogen och kom till kärnen. Längre fick hon inte gå, hade Matti sagt. Då såg hon något som skrämde henne. Överallt mellan träden glimmade ögon. Aldrig förr hade hon sett ögon som kunde lysa i mörkret. Jag tänker på hennes händer. De var väldigt smala, mjuka. Väldigt mjuka, mjuka händer hade hon. Och det var, mig höll hon ju i många gånger. Och då behövde hon inte säga någonting. Då visste jag vad hon menade. Du måste vara rädd om dig. Att vara nära helveteskapet och de underjordiska och vildvittrarna och alla faror som finns i skogen, det var liksom när jag sprang på stan. Det var en väldigt dramatisk tid. Och Lotten var, stack iväg och ut i det farligaste av det farliga, nära helveteskapet som var drogvärlden. Och Astrid var med. Vackra och galna och grymma var vittrorna. Med stenhårda ögon spanade de över skogen efter någon att klösa blodet ur med sina skarpa klor. När jag läste Ronja så kände jag igen repliker från min man och situationer. Och min pappa och jag som hade världens konflikt. Och han sa att jag har inget barn. Jag har ingen dotter. Jag har inget barn. Jag har inget barn! Jag har inget barn! Jag har inget barn. Det är förfärligt farliga grejer som hon utsätter sina flickor för. Det är flickor det handlar om. Även om hon då inte skriver texter om kvinnor och frigörelsen, så är det ju det det handlar om. I Småland där jag uppväxt så var det så att kvinnorna var väldigt starka och ordnade och styrde väldigt självständigt. Så att jag antar att det är därför Lovis har blivit sådant som hon är där. Ut! Alla manfolk! För och pip slänger ner! Men man går här och tittar i den här herrklubben. Det skulle inte vara roligt med en liten flicka bland alla farbröderna. Det skulle vara mycket roligt med lite flickor. Ser vi endast i författarsidan så finns det på rak arm minst 3 kvinnor som skulle pryda akademin. Birgitta Trotzig, Astrid Lindgren och Elsa Grave. I år så är det kvinnor med dunder och brak. Ja.
Betyder det att om nästa torsdag så kanske det kommer in en kvinna här? Det är naturligtvis mycket möjligt. Vad vet jag? Påverkas ni av sådana saker? Inte ett dugg. Att de inte vill ha in henne måste ju ha berott, för det var ju fullständigt självklart att de borde ha valt in henne på 60, senast 70-talet. Hon var ju så pass stor, men jag tror jag var livrädda för henne. Hon hade ju verkligen en hel del fiender inom akademin. Och den främsta av dem hette Artur Lundqvist. Och han hävdade då att barnboken har ingen betydelse. Barnböcker är helt onödiga. De skrivs av frisörer och halvkonstnärer som inte kan skriva riktiga böcker. De skrivs av människor som vill hitta en födkrok helt enkelt. Och det blev ju naturligtvis ett ramaskri över det här yttrandet. Ja, det är en skillnad. Det är det. Och det är så att vissa människor kan skriva barnböcker och vissa kan skriva vuxenböcker. Och det är inte det där att alla de som skriver vuxenböcker, att man säger, åh, det är en riktig författare. Tänk om han ville skriva en barnbok. Det blir ofta pöjta av det, tycker jag. Så att, jag tror det är helt enkelt två olika sorts skribenter de. Och hade hon kommit in då? Ja, det kan du hoppa upp och sätta dig på att det hade sett annorlunda ut. 45 och fram till 91, då de bara gav ett halvt Nobelpris till en kvinna. Det är 46 år. Jag vill inte vara i Svenska akademin, men vi ska nästan inte prata om det. För vi är så överens om det, alla de underbara människorna i akademin och jag. Att vi har andra planer, både de och jag. Jag kan inte sova om nätterna, säger han. Jag ligger bara vaken och grubblar på vad vi ska göra med alla pengarna när Britt-Marie får Nobelpriset. Britt-Marie lättar sitt hjärta. Det är den första bok som Astrid ger ut. Den kommer 1944, före Pippi Långstrump. Den handlar om syskonparet Svante och Britt-Marie. Britt-Marie drömmer om att bli författare. At that time, the Astrid and Nobel Prize is no connection. But afterward, when she became a big author, and we wanted Astrid to receive a Nobel Prize. Then I remembered Svante's word. Ore wa yoru mo ochi ochi nemurenai yo to Svante wa iimasu. Beddo de yoko ni natte mo Britt Marie ga Nobel Bungakushou tottara sono shouki. Britt Marie is Astrid? Yes. I think so. I Japan har Astrids berättarvärld fått en särskild betydelse. She describes the best world. Combined with the cherry blossoms like Astrid, I believed there would be a next world, I assured. Min son ligger på min arm. Det är en sån späd liten tyngd. Den känns nästan inte alls. Ändå väger den tyngre än jord och himlar och stjärnor och solsystem. Det är sant att livet kan vara svårt också. Det vill jag inte dölja för dig. Du kommer att få sorger. Du kommer att få gråta. Ändå säger jag dig, barn lilla. Jorden är människans hem. Och ett underbart hem. Måtte livet aldrig bli så vrångt emot dig att du inte förstår det. Hon var inte på något sätt bohemisk. Det var inte så att människor föll i fasa och tänkt, en sådan människa skulle inte ha några barn. Det var inte alls, utan helt representativ som förälder var ju det. Men jag har hört dig, Lars, berätta om att hon var ovanlig om man jämförde henne med andra mammor när ni var ute och lekte när du var liten. Ja, det tror jag nog. För att, ja, vi lekte ju, Lasse och jag, lekte ju 7 år innan Karin kom och förstörde alltihopa genom att födas. Jag kände ju inte andra mammor så väl. Men det lade jag märke till att det var ingen annans mamma som gick ut med någon som min mor gjorde när vi gick upp till Karlberg och
och sådana saker. Alltså vi ägnade kanske en halv dag åt att bara vara tillsammans. Klättra i bergen? Klättra i bergen och göra, jag vet inte vad vi gjorde allt. Ja, jag vet inte heller, men roligt var det. Ja. Jag är övertygad om att det präglade min pappas liv ganska ordentligt, men han talade aldrig om det. Så det är ingenting som jag har hört av honom. Det gjorde han verkligen inte, tvärtom skulle jag nästan säga. Men han ville inte tala om det, tror jag. Men att det präglade honom, det är jag säker på. Han blev ju ändå lämnad. Och jag tror nog att sådana där uppbrott och separationer präglar ett barn. För det första tror jag Astrid förlät sig aldrig själv för att det blev så. Och det kan vara så att Lasse aldrig heller riktigt förlät henne för det. Så att de hade ju liksom en jobbigare relation på det viset. Astrid var otroligt nära sin dotter som är min mamma. Och så hade hon ju en svårare relation med sin son. Lasse hade väl kanske så småningom lite svårt att finna sin plats i tillvaron. Så att han började ju tyvärr också att dricka. Det var jag ju med den sorgen som hon hade över Lasse. Det var, hon grät många, många gånger. Värmebölja hela sommaren. En förtvivlan sommar. Lasse helt deprimerad. Sjuk. Utan jobb. Vad tycker du är det värsta som kan hända en människa i livet? Ja, det tycker jag är att mista ett barn. Och det har ju hänt mig. Det har jag gått igenom. I början av 80-talet får Lasse en hjärntumör. Han dör 1986. 59 år gammal. Jag tänker på honom mycket. Det gör jag. Han dog före mig och det ska inget barn behöva göra egentligen. De ska inte dö före föräldrarna. Vad man ska göra med det, det vet jag inte. Man får sörja färdigt och så får man gå vidare. Det är ingenting annat. Hej du, min lilla Sara-kompis. Du får inte tycka att det är en moraltant. Jag bara vill att du ska förstå hur vanvettigt lätt det går att trilla dit. Bara av den enkla anledningen att man inte vet att det är något farligare än dynamit man handskas med. Jag vet så enormt mycket om det här med alkohol. Jag gick och tänkte på Astrid. Jag tänkte på att hon låg vaken på nätterna och saker som hon berättade för mig, det var jättestort. Det var ett förtroende. Det är så jag tänker på en efteråt mycket, att Astrid som ligger vaken på nätterna och tänker på dem som hon skulle vilja hjälpa. I sitt sommarhus i Furusund skriver Astrid sedan 40-talet dagboksanteckningar på hemliga ställen, under bänkar, på garderobsväggar. Hösten 1985 skriver hon. Det här var sommaren då mina ögon började svika. En ögonsjukdom gör att hon inte längre kan läsa och måste ha hjälp att skriva. Men breven fortsätter att strömma in. Det här med breven och hennes kontakter på alla andra sätt, det tog faktiskt överhanden så småningom, så att efter Ronja Rövardotter så blev det ju inga långa böcker. Lindgren? Ja, god dag på dig, kärring. Ja, god dag, god dag. Hur står det till? Jo, det står till som det kan på en gammal kärring. Oh, när man varken hör eller ser eller förstår. Men folk hörde talas om det där att Astrid Lindgren ska man kunna vända sig till. Hon är så snäll. Hon fick ofta dåligt samvete om hon hade sagt nej till någon. Vad var det vi skulle göra? Ja, det
Journalister frågade henne om hennes åsikt om det mesta. Folk i allmänhet bad henne om hjälp. Hon skulle fixa skolhälsovården, folks privata ekonomi. Allt skulle hon göra. В это время в Швеции вот разгоралась такая кампания в защиту эстонской девочки, родители которой, ну, так сказать, нелегально выехали из Советского Союза, ну а дочка осталась дома. Fallet Kajsa har det kommit att kallas i svensk media. Historien om det unga avhoppade estniska paret som i två år kämpat för att få Sovjetunionen att låta deras dotter komma till Sverige. Astrid följer nyhetsrapporteringen. Barn som for illa grep henne hårdast på något sätt. Och det var bara fel. Det fanns liksom, och då måste man säga ifrån om det var fel. Då komplicerade nog inte hon bilden med dragen politik eller så där, utan bara så där kunde man inte behandla folk. Det var omänskligt. Det var ganska klokt och enkelt många gånger för henne att så där kunde det inte få vara, utan det måste vara på ett annat sätt. Till slut griper Astrid in. Hon sänder ett brev till ambassadör Pankin för vidarebefordran till Sovjets president Mikhail Gorbachev. Hon skriver: "Jag förstår att föräldrarna kanske inte har gjort rätt när de lämnat sin flicka utan garantier för att återförenas. Men de är så unga och flickan är så liten. Kan inte herr Gorbachevs stora ryska hjärta tala för ett oskyldigt barn?" Вот бюрократы могут два года мариновать вопрос. И а тут в течение суток решили, и девочку доставили. И тут был просто настоящий фурор. Som vanligt när det handlar om Astrid Lindgren och politik så har också tidningen Expressen ett finger med i spelet. Det är med Expressens privata flygplan som Kajsa kommer till Sverige. Senast hon träffade sina föräldrar var för över två år sedan. Vad som är motiven bakom det sovjetiska beslutet, det vet ju vi ingenting om. Vi kan bara konstatera att det, om än det har tagit tid, så har det ändå fått ett lyckligt slut. О том, что решающую роль сыграло письмо Астрид, ни она никому не говорила и не собиралась как-то выпячивать свою роль. И я тоже, ну, решили дело и решили. Det var ett tv-team från Ryssland som var här. De sa att det fanns 300 miljoner ryssar. Och de påstod att alla visste vem jag var. Så i Ryssland är jag då djupt känd. Ja, det är fantastiskt. Jag måste över till andra sidan. Kom då! Överst på Svensktoppen också denna vecka, Mio, min Mio med Gemini. Det är det enorma intresset i Sovjetunionen för Astrid Lindgrens barnböcker som har möjliggjort den här svensk-sovjetiska samproduktionen. How do you find the life here in Moscow? Well, it's totally different from Western life. Yeah. I mean, Western decadence and things. Attack, kamera! Medan Sovjetunionen gör Mio min Mio spelar Hollywood in Pippi Långstrump. Ja, det är ett underligt sammanträffande tycker jag. Men det blir ett inlägg i terrorbalansen. Hit till biografen Göta Lejon på Söder i Stockholm känns det just nu som om hela världens blickar vore riktade. Hit har statsminister Ingvar Carlsson kommit, ambassadörerna från USA och Sovjet är här och alla är här för att gratulera Astrid Lindgren. Om något tycks förena barn och vuxna och slå broar mellan olika samhällssystem tvärs över alla ideologier så är det Astrid Lindgren. Får jag överlämna en blomma från Rapport på TV2 också? Ja, det tycker jag du ska göra. Det. Hade du räknat med en sån här uppståndelse? Nej, det hade jag verkligen inte. Det hade jag inte vetat. Vad är din förklaring till att en barnboksförfattare får sån här uppmärksamhet? Kan... Det ska du veta bättre än jag. Det... Titta här, vänder. Alltid. Där tittar jag på huvudverkeri och hela världen. Huvudverkeri!
för helvete. Ja. Du har ingen kommentar om uppmärksamheten? Nej, nej, nej. Jag tycker bara att det är för mycket, det är för mycket. Den kommer till dig här. Last 3 years, you have been campaigning, let's say, for animal welfare. Yes, I wrote in this article that I feel sorry for cows nowadays because they are not allowed to go out and graze. Their calves are taken from them as soon as it is born. And worst of all, they can never see a bull, an interested bull. The inseminator comes instead, and that is not the same. Anyway, the Prime Minister came to my home to deliver the news about this new law, and that was, of course, said to be sort of a birthday present for me. The funny thing is the way you receive the Prime Minister in your house, mocking with authority. Yes, I make fun of them, and I make do if I like them. I can do with you too. We're gonna hack later. Nu hälsar jag Astrid Lindgren välkommen och god morgon. Hur har du det på morgonkvisten? Jo, tack. Jag har det ganska skönt. God jul, Astrid Lindgren. Tack ska du ha. Ja, det känns lite ovanligt att hälsa välkommen hem till Astrid Lindgren på Dalagatan i Stockholm. Något som jag hade lite svårt för med Astrid, jo, nu måste jag ju säga, att det var att hon så ofta sa till mig, alla möjliga samman, jag vill vara ett litet djur i skogen. Det var något att hon hade alldeles för mycket resande och prishämtande och så vidare. Och hon ville vara för sig själv, ville vara ett litet djur i skogen. Säg då ingenting om det där lilla djuret och res runt eller också lämna återbud. Det tyckte jag var väldigt dubbelt hos henne. Att hon då alltid ställde upp som den där Astrid Lindgren, som hon kallade sig själv. Och alltid samma svar på samma frågor. Så hon bara rabblade upp. Så det gav ingenting heller. Om det åtminstone hade varit vettiga samtal. Kanske var det ändå så just det här att hon ville att alla tyckte om henne. Hon ville att till slut skulle allt vara bra hela tiden. Hon hatade nog konfliktsituationer. Jag tycker mycket om dig. Du skriver jättefin. Min dotter också. Jag skulle säga att Astrids problem, det var att hon var på något sätt sönderälskad. Väldigt ofta när man var ute med Astrid så blev folk så sentimentala. Astrid Lindgren. Du som älskar alla barn. Och Astrid säger, nej, jag älskar inte alls alla barn. Jag älskar mina egna barn. Och några till. Men, sa hon, jag har respekt för alla barn. Hallå. Jag har nog sett det som egentligen två olika personer. Den där allas farmor, det var ju den som hon själv uttalade sig om att nu är vi så trötta på den där Astrid Lindgren. Det var ju den offentliga personen. Men det jag såg, det var ju alltid en annan person. Och höll egentligen borta reportrar och allting sånt från familjen. Hon har alltid varit väldigt, väldigt mån om att hålla ihop. Vi har ju ätit middag hos Astrid en gång i veckan, i princip året runt, i alla år. Lördag middag, klockan 5, varenda vecka. Hon var intresserad av vad man tyckte om saker, vad man tyckte om livet och vad man tyckte om sig själv.
alltså till farmor kunde man alltid gå och veta att det skulle lösa sig. Att hon skulle hitta på ett sätt att hjälpa till att lösa om det var ett problem. Hon tog sig ju tid till för alla barn och barnbarn. Så att på det viset var hon väldigt generös. Men sen gav hon ju oss pengar också. Det var ju också väldigt bra. Vor allem finde ich, dass ich, ja, ich kann ja. nicht sagen, es gibt einen Mensch der Welt, die ich unbedingt haben muss, und das ist sie. Aber auch die, deine Enkel. Ja, natürlich, aber wenn ich wählen soll, dann ja. weg mit den Enkelkindern. Det kanske vill jag ska skriva något, och det vill jag. Sen nästan 10 år tillbaka skickar Astrid alla sina inkommande och utgående brev till Kungliga bibliotekets arkiv. Vid den här tiden finns det nästan 70 000 brev. En av de sista viktiga brevväxlingarna blir med Sveriges ambassadör i Warszawa, Jean-Christophe Öberg. Käraste Astrid, du skulle ha blivit en lysande diplomat. Det kändes helt naturligt att anförtro dig mina små personliga hemligheter genom livet. Han har berättat för henne om sina upplevelser som barn under andra världskriget. Med honom kan hon, som med ingen annan, tala om nazismen och förintelsen. Att det finns sådana idioter som förnekar att det hänt. Varje gång man tänker på det så reser sig förtvivlan inom en. Ambassadörens förtroende för Astrid vet inga gränser. Han bryter då och då sin diplomatiska sekretess och sänder henne hemligstämplat material som han uppmanar henne att bränna i vedspisen när hon läst dem. Genom den hemliga informationen får Astrid, precis som under andra världskriget, tidigare än alla andra, kunskap om vad som håller på att hända ute i Europa. Och här är Ekot som kan rapportera att Berlinmuren är riven. Men bara symboliskt än så länge. För ikväll meddelade Östtysklands ledare att det nu är fritt fram för östtyskarna att passera gränsen till Västtyskland. Berlinmuren som är symbolen för det delade Europa. Symbolen för det kalla kriget. Muren har rasat. Det utgör en bekräftelse på att enskilda människors längtan efter ett människovärdigt liv aldrig kan underkuvas. Vad vi bevittnar är det viktigaste som hänt sedan 8 maj 1945. Leve friheten! Den senaste tidens bombhot, attacker mot flyktingförläggningar och främlingsfientliga stämningar har förändrat tillvaron för de cirka 1 miljon invånare i Sverige med invandrarbakgrund. De säger att hudfärgen inte spelar någon roll, men det är utomeuropeerna de vill ha bort. Med murens fall kommer ett politiskt skifte i Europa. Men också ett eko från förr. Från tiden innan andra världskriget. Med gryende nynazism. I Sverige kommer det främlingsfientliga partiet Ny demokrati in i riksdagen. Och någon skjuter invandrare. Han kallas Lasermannen. Ett av hans offer skjuts i Vasaparken, nära Astrids bostad. Astrid skriver till ambassadören i Warszawa. Jag är faktiskt rädd för de här nynazisterna. Man vet inte hur det kan växa. Man vet inte hur många idioter det finns i det här landet. De tyckte att det var fullständigt obegripligt att nazismen kunde komma tillbaka. Hon återkom till detta att de här små idioterna som hade menat hon då, skinnskallarna då. För de hade ju ändå vuxit upp i det i hennes land. Nu ber Astrid tidningen Expressen att göra en intervju med henne. Precis när jag skulle börja ta bilden så ser jag i ögonvrån hur en av de här killarna sträckte fram handen och sa: "Tant, jag måste få hälsa på er. Jag har läst alla era böcker och jag tycker väldigt mycket om dem." Astrid drog honom till sig och sa: "Är du en sån här skinnskalle? I så fall har jag bara en sak att säga. Sluta skinnhetsa." Och för en stund så står de två och pratar. Och jag minns också att den unga killen säger så här, att när han säger det här så låter det ju väldigt bra. Det var lite grann som att de ville ta det med hampan, kan man säga.
Sen utvecklade hon det på olika sätt, men det var liksom det grundläggande budskapet väldigt tydligt. Att det här är ju obegripligt och så här kan det inte få vara helt enkelt. Vi ber för våra flyktingfamiljer, familjerna Sincari här i kyrkan. Vi ber för alla andra flyktingar, invandrare i vårt land. Vi ber för Invandrarverket och dess personal. Var med dem i det svåra arbetet. I kyrkan i det lilla västerbottniska samhället Åsele bor sedan 1,5 år tillbaka två utvisningshotade kurdiska familjer. Astrid sänder böcker till barnen som bor i kyrkan. Som är de här flyktingbarnen, det minns jag att hon pratade så om det. Och hon låg vaken över på natt. Jag menar, hon mådde dåligt verkligen av det. Och det är inte många människor som gör det på riktigt. Den äldsta flickan, Rohta, skriver till Astrid och tackar för böckerna och vädjar om hjälp. Men den här gången hjälper inga protester. Familjen blir brutalt utvisad. Och nu bestämmer sig Astrid för att se till att Rohta ska få en framtid. Rohta har berättat för henne att hon drömmer om att bli läkare. Astrid hjälper henne att uppfylla sin dröm och betalar hennes utbildning. Vi höll kontakten med Rohta och jag såg till att de här pengarna skickades över en gång per termin. Det är något med Astrid och vissa flickor. Starka, fulla av kraft, men också sköra. Flickor som i ett visst ögonblick av livet behöver någons hjälp. Det som hon gav minne till liksom, när hon såg mig, hon uppmuntrade mig. Det hon gav av sig själv, det känner jag att jag har blivit rik inom mig. Deras brevväxling är som intensivast när Sara är tonåring. Sara och Astrid träffas aldrig. Om man visste portkoden, då hade hon sin ytterdörr hade hon bara öppen. Så man kunde bara gå in där i lägenheten. Vilket är ganska underligt ändå för en så berömd person. När hon hade fyllt 90 så kom jag dit. Hon fyllde då i november och så var jag dit under jullovet. Och då stod det 9 säckar med post fortfarande i hallen som hon inte hade packat upp. En konstig, egendomlig kontrast mellan allt som bara kom in genom brevlådan och allt annat som inte hände mera. Men just det här med att vara berömd och att folk knappast vet om man lever eller inte, och bara fortsätter att bombardera en med brev och krav. Det är ändå något märkvärdigt med ett människoliv, det tycker jag det är. Det ger mig en väldig förundran över alltihop på något vis. Tror du själv på ett Nyangalala? Jag vet inte riktigt. Jag vet inte riktigt vad jag tror. Jag skulle önska att jag hade samma tro som min far och mor. För dem var det inte något problem. Det var bara att de skulle gå vidare någon annanstans. Skulle kunna önska mig en sån tro. Men jag kan inte säga att jag har den. Allra käraste syster, ett måste du veta. Det gjorde så ont i hjärtat på mig just då. Nej, sa jag. Nej, jag vill inget veta. Jo, ett måste du veta, fortsatte Ylvali. Då slutade blommorna att sjunga och träden att spela. Och jag kunde inte mer höra bäckens melodi. Hur mycket är klockan? Ja. 20:12. 20:12. Mm. Då ska vi äta lite lunch. Och kaffe ska vi dricka. Ja, vet du, det här är nästan... Hon såg väldigt dåligt, hon hörde väldigt dåligt. Jag läste hennes böcker högt för henne, för hon hade glömt bort alla. Och det tyckte hon var jätteroligt. Men jag fick inte sluta läsa, hon ville bara höra mer och mer. Det sista Astrid skriver gör hon tillsammans med Marit Törnqvist.
en bearbetning av hennes berättelser till sagotåget på museet Junibacken. Hon gör det fast det nästan är omöjligt. När jag frågade henne så sa hon först att nej, jag kan inte. Jag kan absolut inte. En person som egentligen fortfarande innerst inne vill skriva, vill skapa. Och det går inte. Och det var då Jonathan berättade. Vilket jävla stup, vet man det på den punkten? Långt får det vara, texten? Ja, det var 20 sekunder eller någonting sånt. Man... 20 sekunder? Ja. All texten? Nej, 8 minuter. Ja. Och om... Jag spelade in på kassettband alla de här timmarna vi jobbade ihop. Men sakta men säkert blev det alltså att hon blev bättre och bättre och skarpare och skarpare. Jag har lust att ta bort lägerelden. Jaha. Där satt Jonathan och... Sitta och frysa nu också. Nej, men den kan vara där, men man behöver inte nämna den. Nej. Där satt Jonathan och skorpan. Och det var då Jonathan... var då Jonathan berättade... om Angelina. Och om hur härligt det var där. Men hur kommer vi dit, frågade skorpan. Ja. Vi kan förslagsvis hoppa ner på stupet där. Men hur kommer vi dit, frågade skorpan. Vi måste hoppa ner på stupet där. Kommer vi till... Och så fort vi tar mark... ser vi ljuset från Angelina. Ljuset från Angelina. Jag råkade vara i Stockholm när hon hade 94 års dag. Och jag frågade Karin, kan jag få hälsa på din mamma? Hon sa, nej, det går inte längre. Men då gick jag ströven omkring lite i trakterna kring hennes hus. Och alla träden var avlövade förstås, för det var sent i november. Men det var ett träd som var fortfarande helt grönt. Och det var precis mitt emot hennes fönster. Och jag tänkte, det är väl ingen lind? För då skulle det bli allt för magiskt nästan. Jo, det visade sig vara en lind. Och jag tog en bild. Annars skulle folk inte tro på mig. Sedan fick jag inbjudan till Astrids begravning. Och på det kortet stod, spela min lind, sjunga min näktergal. Spelar min lind, sjunger min näktergal. Hon hade inte vetat förut att ord kunde vara vackra. Nu visste hon det, och det sjönk ner i hennes själ som morgondagg över en sommaräng. Spelar min lind, sjunger min näktergal.